du har kommit till Studio Universe. Hur kan jag hjälpa dig? Hej, mitt namn är Ilona Bålström. Jag vet, du vet kanske vem jag är. Absolut. Och varför jag ringer. Jag skulle vilja höra med dig, om jag inte får kontakt med er via mail, hur gör jag då? Vi ska kolla på ditt mail och svara. Jag vet inte när du har mailat det igår eller? Jag mailade ett privat mail till Pontus förra veckan och så skickade jag ett mail. Var det söndags? Eventuellt måndags? Precis. Men jag får kolla med Pontus, absolut. Ja, men jag har ju skickat det till eran, till Studio Universe. Ja, men det är inte jag som svarar på mejlen. Det är därför så du förstår. Ja, men du jobbar på kundservice? Det är jag med Lola. Hej, det är Pontus. Vem är jag pratar med? Hej Pontus, det här är Ilona som ringer. Jaha, vad sena. Du som har skrivit på Facebook. Det är jag som har skrivit på Facebook. Ja, det har blivit stort. Ja, jag såg det. Och jag har blivit väldigt ledsen och fått mycket skit riktad mot mig. Jag har förlorat många, mycket samarbetspartners och sådär. Det har satt mig riktigt i skiten kan man säga. För att vara helt ärlig. Ja. Helt ärlig. Ja, varför bedriver du den här verksamheten på TikTok? För att det är min största plattform. Vad sa du? Vet du vad du gör? Du får mejla dina frågor. För vi... Nej, men jag tycker inte du ska göra det. Tycker du inte? Nej. Det är inte lämnt. Hon hängde ut det. Ja, jag får polisanmäla detta. Tack och hej. Nej, vänta. Jag vill bara säga. Ja. Vad var frågan? Att jag kör på... Jag på Instagram också. Det är inte det som är problem. Nej, men grejen är Pontus att du vet ju att det är inte så många barn som har Instagram, utan det barnen där de hänger, det är på TikTok. Men jag vill också säga dig en sak. Berätta. Jag vill inte dig något personligt ont, Pontus. Det måste du förstå. Det enda, och jag känns lite som det. Ja, jag förstår det. Men som jag fått. Ja, mycket falskheter och förlorare och följare och allting liksom. Ja, jag förstår det. Jag förstår att du känner så. Som har följt mig flera år och som säger, varför gör du så här? Varför lurar du bara någon på Facebook som skriver? Och jag bara, snälla, jag gör inte det. Prov på mitt ord liksom. Men kan du förstå de här barnen som skäms, som har ringt in till dig 600 gånger på en live? Det kan jag förstå, det är absolut tråkigt. Men det skulle aldrig ske om barnet inte hade haft sociala medier eller om de hade lyssnat på vad jag säger. Nej, men snälla du vet ju att det är barn på TikTok. Du har ju vänt dig till ett forum där det finns mindre barn. Annars skulle du ha haft de här livesändningarna på din Instagram. Nej, det är för att jag har en större plattform på TikTok som jag kör där. Och TikTok är inte anpassad för barn. Enligt ByteDance som äger TikTok så måste man vara 18 år. Man måste inte vara 18 år för att ha ett konto. Man måste vara 13. Ja, men Pontus, är 13 år, är det ett barn? Förlåt? Är man ett barn om man är 13 år? Då är man minderårig, ja. Min mamma kom här, hon vill säga någonting. Absolut. Yes. Hej, jag heter Karina. Jag är mamma till Pontus. Ja. Jag måste faktiskt få säga en sak. Varsågod. Jag tycker att det är föräldrarnas ansvar att ta reda på vad ens barn gör. Det har vi alltid gjort med Pontus när han var ung. Jag blir så upprörd när han får ta sån här skit. För han har jobbat så många år med att marknadsföra sig själv. Han har sjungit. There is no time for hiding. Just pay with sweat and keep on glow. To achieve you must be fighting. Han har fått många fans. Och nu erbjuder han dem att få prata med honom. Och det är därför. För... Det är jättemånga som ser upp till honom och ser honom som en förebild. Ja, och det vill inte vi att det ska svärtas ner. Det förstår jag. Men föräldrarna tar reda på vad ett barn gör. Men jag skulle vilja fråga dig, ser du dig själv som en förebild för Pontus? Ja, det gör jag. Det gör verkligen. Du tycker att det här är ett rätt sätt att tjäna pengar på och vända sig till ett forum. Det handlar inte om att tjäna pengar. Jag ser det inte på det sättet. Men snälla. Jag ser det som att han hjälper de här barnen att ha någon att prata med. För det är så många barn som är ensamma och inte får kontakt med sina föräldrar. Han är en kompis för dem. Men snälla människa. Tror du att någon frivilligt skulle betala 10 000 för att få prata med Pontus? Men det handlar ju inte om det. Nej, men vad handlar det om då? Ska barnen... Det handlar...
Det handlar om att de måste fråga föräldrarna om de får ringa och prata med Pontus. Och då ska föräldern säga, ja du får ringa 4 gånger, eller 10, eller vad det är man tycker man har råd med. Men tror du att det är någon förälder som skulle säga att det är okej att du ringer 1000 gånger? Som det är. Nej, och vad händer med de föräldrarna? Ja, men det är ju för att ni inte har koll på era barn. Okej, så du skyller allting på föräldrarna? Du ser, du har absolut... Jag skyller inte. Jag säger bara att det har blivit så i samtalet, eller i samhället. Att föräldrarna inte vet vad ens barn gör. Ja. Därav kommer detta. Jag förstår för att du är tid för att komma ner för unga. Nej, det börjar ju redan där. Det börjar redan där, med abonnemanget. Ja, och det var ju såklart det där. Vi har alltid haft spärr på det här 099. Okej. Okay, jag förstår inte varför inte föräldrar har det. Nej, men det kommer nog föräldrar att ha från och med nu. Efter att mitt inlägg hade... Det här med Melodifestivalen har ju funnits hur länge som helst. Ja, och tror inte du att barn sitter och kollar på det och ringer? Och de är väldigt tydliga på Melodifestivalen. Där sitter man i familj och kolla på Melodifestivalen. Jag tror faktiskt inte att man sitter som familj och kollar på Pontus Rasmusson. Det är tyvärr ingenting. Men det är nog inte alla som gör det, sitter i familj och kollar. Och dessutom säger de inte det att varje gång det ringer kostar det 990. De sitter inte och säger det. Nej, jag tycker faktiskt att föräldrarna får ta på sig detta och ha bättre koll. Och hur många är det inte som sitter och visar upp sig naken? Dessa barn. Det har inte föräldrarna koll på. Ja, det är ett exempel på att föräldrarna inte har koll på vad barnen hittar på nu för tiden. Fast jag mer vanligt. Vet du, jag tycker det är hemskt att du sitter och skyller det här på föräldrarna. Jag tycker, vet du vad jag tycker? Jag tycker du skulle skämmas. Du och Pontus pappa skulle skämmas för att ni inte har lärt honom vett och etikett. Det handlar inte om det. Ilona, snälla, nu har jag sagt vad jag tycker. Du har mycket förtal redan som är väldigt olagligt. Vad sa du, Pontus? Bara som vill prata med Pontus. Att han är förbi. Men polismellan är ju rörligt. Jag vill inte säga. Kan du inte ha dålig koll? Ilona, kan du berätta varför du har det här inlägget trots att det var ett falska förtal? Jag ser det inte som falska förtal, Pontus. Väldigt, väldigt hotfullt kommentarsfält där han säger att de liksom ska döda mig. När de behöver ha en sån som honom att prata med. Du fattar att Pontus gör en insats för detta stackars barn. Pontus. Det är jag som har skrivit kärlek. Pontus. Jag rekommenderar dig. Jag rekommenderar dig. Du förstår att folk kommer att gräva i det här. Jag rekommenderar dig att gå ut i alla dina sociala medier och be barnen om ursäkt. Varför skulle jag be dem om ursäkt när jag gör någonting som är bra för alla? Inte bara barn utan även...